52-17, 52-25 eller 52-26. Jag ska klistra bara tabellen. Okej, det står så här. Arbetslösheten inom tre områden av en stad framgår av tabellen A, B, C. Andel invånare, varav arbetslösa. Okej. Bestäm sannolikheten att en slumpvis vald person från staden är arbetslös. Så har vi. Vad är. Vad är sannolikheten att det är arbetslös i. I A. Så sannolikheten att det är arbetslös. I A. Så har vi. 12% av 10%. Så har vi 0,12 multiplicerat med 0,1. Så har vi 0,012. Vi gör exakt samma. Arbetslös. I B. Så har vi 0,02 multiplicerat 0,6 är 0, det låter för mycket där ute just nu. Också arbetslös. I C, så har vi 0,5, alltså 5% multiplicerat med 0,3, så har vi 0,015. Och där har vi allting, så har vi 0,012, där har vi 0,012, där har vi 0,015, så får vi, vad blir det? 9. 0,39 eller 3,9%.